Om de lyfter för lätt kanske de börjar tvivla på sin förmåga. Det är därför de är så tveksamma just nu. I bänkpress får avståndet mellan händerna vara högst 81 cm. Conny har lång rygg. Han böjer den som en fjäder och skapar ett motstånd. Han ska pressa 160 kilo. Där är det. Press! Det är bra. Lars Norén som motsats har kort rygg och han kan inte skapa samma fjäder eller motstånd som Nilsson. Men han har korta armar och behöver inte lyfta så högt. Marklyft. Om du har långa armar, kort rygg, korta ben, så får du bäst hävarm. Conny har lång rygg. Muskelgruppen mellan skuldrorna heter trapezius. Med trapezius lyfter han sista biten. Hans metod är sån att han snabbt sliter loss tyngden från golvet upp till knäna. Så kastar han huvudet bakåt och drar med nacken. Kom igen nu! Nacken! Stången väger 320 kilo. Lars Norén är en talang. Han är också Europamästare. Den här stången är av specialstål. Stummare än den konventionella och tjockare. 29 mm i diameter istället för 28. Den tål tunga vikter. Just nu 350 kilo. Tidigare lyfte Norén olympiskt. Men hans knän höll inte. Trots vikterna är styrkelyft lindrigare för knäna. I olympisk lyftning uppstår ett knyck, en motstöt, efter frivändningen. I styrkelyft sker allt i en enda, mjukare rörelse. Till knäböjning med 350 kilo använder han en superdräkt. En elastisk korsett som håller ihop kroppen, som ger kroppen fäste. Dräkten gör att det kan vara svårt att andas. Men han lindar inte hårt. Det är inte med bandaget han lyfter. Ett bälte för ryggen. Men inte heller det för hårt spänt. Han vill samtidigt spänna ut magen. Den stora magen ger stabilitet, också den ett slags motstånd. På var sida om stången står träningskamrater beredda, om något skulle hända. Norén har det svenska rekordet 380 kilo. Nu nöjde han sig med 350 för att behålla gnistan inför VM. Han måste ju tycka att det är roligt. Oh, don't go just yet, baby.